Denna uppgiften 32.12 på sidan 149. Ska vi bestämma för vilket värde på x som den blå triangelns area blir så liten som möjligt. Och innan vi börjar med den så behöver vi kanske förstå hur värdet på x faktiskt påverkar den här blå triangeln. Om vi gör x större än vad det är i figuren så kommer det hörnet att flyttas. Och då kommer även detta hörnet att flyttas, för om jag gör x större blir också 2x större. Då skulle figuren kunna se ut så här istället. Och då kan det ju vara så att arean på den här blå triangeln ändras beroende på hur stor x är. Så vi behöver alltså en funktion för den blå triangelns area. Men då är det inte så lätt att ställa upp den funktionen direkt, eftersom den blå triangelns area den ändras, och jag har inga mått. För att räkna ut en triangelara behöver jag ju en bas och en höjd. Och jag har inga mått eller uttryck för den blå triangeln. Så det jag behöver göra då är att räkna ut hela rektangelns area. Det kan jag, för jag har sidorna. Och sen behöver jag dra bort alla vita områden. Då kommer jag få kvar den blå arean. Och som ledtråd i uppgiften så fanns det ju en A-uppgift där jag först skulle beräkna de vita trianglarnas area. Och det är det vi ska börja med. Jag kommer att kalla dem A1, A2 och A3. Så om vi då gör den här A-uppgiften, ställer upp varje vit triangels area som en funktion av x, så behöver jag använda formeln för arean för en triangel då, basen gånger höjden delat med 2. Och börjar jag med A1 så är basen 2x, höjden är 12 och det ska delas med 2. Då försvinner de tvåorna och jag har arean 12x. Tar jag A2 sen. Vad har vi där? Ja, då har vi en sträcka 16 cm om vi tänker att det är höjden. Då behöver jag ju basen. Och då vet jag ju att hela den sidan är 12 och jag har använt x här, så det som är kvar som en bas på triangel A2, det blir 12 minus x. Och då ställer jag upp arean 16 gånger, och nu behöver jag en parentes, 12 minus x, delar med 2 igen. 16 gånger 12 är 192 minus 16x, och allt ska delas med 2. Då behöver vi dela 192 med 2 och det blir 96. Och sen blir det minus 8x. Så där har jag A2. Arean på den vita triangeln. Och går vidare med A3. Sista vita triangeln. Där har vi en höjd som är x. Och då behöver vi den basen. Och här har vi inget uttryck ännu, utan det behöver vi ställa upp. Hela denna sidan är 16
Men jag har använt 2x här borta, så kvar blir 16 minus 2x. Och då behöver jag sätta det i en parentes igen. X gånger 16 minus 2x. Och sen ska jag dela med 2. Och då får jag 16x minus 2x upphöjt till 2 delat med 2. Det blir 8x minus x upphöjt till 2. Då har jag tecknat ner alla de tre vita trianglarnas arior som en funktion av x. Och då kan jag gå vidare till biuppgiften. Nu ska jag teckna ner den blå trianglens area. Jag kallar den för area blå. Och då behöver jag ju ha, som vi sa, hela rektangens area. Och från den behöver vi dra bort de här tre vita. Så hur kommer detta att bli? Då behöver jag ta hela rektangeln är 16 gånger 12. Sen behöver jag minska med A1, 12x. Jag behöver minska med A2, 96 minus 8x. Glöm inte parentesen. Och jag behöver minska med A3, 8x minus x upphöjt till 2. Också parentes. Så här har jag ju arean för rektangeln. Och jag drar bort A1, jag drar bort A2 och jag drar bort A3. Och då kommer jag få den blå rektangens area. Jag ska snygga till detta lite. Sexton gånger 12 har vi redan räknat ut en gång. Det blev 192 minus 12x minus 96. Sen blir det plus 8x, teckenbyte när jag tar bort parentesen, minus 8x och teckenbyte igen. Så då försvinner 8x, tar ut varandra, samlar jag ihop. Så har jag 1x upphöjt till 2 minus 12x och så får jag plus 96. Så nu har jag en funktion för den blå trianglens area som är beroende av x. Och nu kommer jag kunna gå vidare och hitta den minsta arean genom i vanlig ordning derivera, hitta ett extremvärde och hoppas att det är en minimipunkt, verifiera detta. Men innan vi gör det ska vi göra C-uppgiften. Fundera ut vad har vi för definitionsmängd här för den här funktionen. Vilka värden på x är tillåtna? Ja, vill vi att det verkligen ska se ut så här med de här tre vita trianglarna runt omkring, då måste ju x vara större än 0. Annars blir det ingen liten triangel A3 här. Sen är det faktiskt, tycker inte jag, riktigt självklart här. För det skulle väl ändå kunna vara så att det hörnet hade fått ligga precis här. Men i boken har de tolkat det så här. Att jag vill ha de här tre vita trianglarna runt omkring den blå. Och då måste x vara större än 0 för att det ska bli en triangel här. Sen är frågan hur stor x kan vara. Och lite lurigt är det ändå här, för nu måste jag titta på bägge sidorna.
tittar jag på höjden här, så är ju hela den sidan 12. Och då kan ju inte x vara 12. För då hamnar ju det triangelhörnet här uppe. Och då får jag ingen vit triangel A2 där. Så då kanske jag tänker att x måste vara mindre än 12. Men sen behöver jag ju också titta på den här sidan. Här är ju hela sidan 16. Och om nu den biten är 2x, så kan ju inte 2x vara 16, för då hamnar ju det hörnet här och det fick det då inte. Och om 2x är 16, det är det ju om x är 8. Så x kan inte vara 8 och det kan inte vara större än 8 heller. Om x är 8 blir den sidan 16. Så då får jag omvärdera detta. 12 kan jag inte ha, utan x måste faktiskt vara mindre än 8. Så då gäller det att hitta en minimipunkt i det här intervallet för vår funktion. Och då kan vi jobba vidare med den då. Area-funktionen var ju x upphöjt till 2 minus 12x plus 96. Vill jag hitta en minimipunkt här, så behöver jag derivera för att se om det finns en extrempunkt. Derivatan blir 2x minus 12. Jag sätter derivatan till 0 och ser då att den ekvationen ger mig att x är lika med 6. Här finns det alltså ett extremvärde. Och x är lika med 6, ja, det ligger i definitionsmängden. Så det kommer att vara möjligt. Så jag behöver alltså verifiera nu att det finns en minimipunkt när x är 6. Så ett litet teckenstudie. Vi gör en liten teckentabell här. När x är 6, då är derivatan 0. Och jag behöver titta på tecknet innan och efter. Och nu kan jag välja innan, kan jag välja 1. Efter kan jag välja 10 om jag vill, för att det är lätt att räkna med. Här spelar det faktiskt ingen roll att 10 inte ligger i definitionsmängden. Jag vet ju ändå att det inte finns fler extrempunkter. Så vill jag ha lätta siffror att räkna med, så kan jag använda 1 före och 10 efter. Då tittar jag på min derivata och stoppar jag in att x är 1. Då ser jag ganska omgående att det kommer att bli något negativt. Så jag hade kunnat säga direkt att detta kommer att bli mindre än 0. Eller räknar jag ut att det blir minus 10. Men mindre än 0 i alla fall. Så vi för in ett minustecken före extrempunkten. Sen stoppade jag då in, eller ska stoppa in, x10 i derivatan. Och likadant här, så ser jag egentligen direkt, utan att göra några räkningar, att det här kommer att bli något positivt, större än 0. 8 blev det, om jag hade räknat ut. Men det räcker att jag för in ett plus i min teckentabell. Och då vet jag att area avtar ner i en minimipunkt och sen växer den igen. Så minsta möjliga area när x är lika med 6. Och då var vi färdiga med den här uppgiften.